Välkommen tillbaka till min kammare. Jag tänker fortsätta med skillingtryck och en skräddare. Och det är Stafbäckaskräddaren, han som tog huvud av gesällen. Men sen vet jag inte om jag hamnar fel. Jag fick upp ett namn här som heter Johan Petter Karlsson som är åtalad. Men han har ett yrke som murare och han var 1,78 lång. Ögonblå, fast han hade bara ett öga, inget skägg, ansikte svart, näsa inåt böjd, mun, ORD-ord, särskilt kännetecken blind på vänster öga. Nu vet jag inte om det här är Stafbäckaskräddaren, för att den här åtalade mannen, han är murare. Men känner du igen Stafbäckaskräddaren? Känner du igen Stafbäckaskräddaren? Han tog huvud av gesällen, detta gjorde han om kvällen. Kroppen kastade han i åen, sen gick han ifrån. Han tog huvud av gesällen, detta gjorde han om kvällen. Kroppen kastade han i åen, sen gick han ifrån. Känner du igen Stafbäckaskräddaren? Känner du igen Stafbäckaskräddaren? Han tog huvud av gesällen, detta gjorde han om kvällen. Kroppen kastade han i åen, sen gick han ifrån. Han tog huvud av gesällen, detta gjorde han om kvällen. Kroppen slängde han i åen, sen gick han ifrån. Känner du igen Stafbäckaskräddaren? Dessa hemska skillingtryck. Men det är baserat på en verklig händelse. Tack så mycket för idag.